Hej allihopa! Idag åker vi tillbaka till Märsta. Vi åker hem. Vi har packat alla våra väskor, alla våra saker. Vi har packat dem i bilen och jag har städat här. Och nu vill jag visa er hur det ser ut här i vår lilla stuga. När man kommer in i stugan så finns det en hall, en liten hall. Det finns en spegel och två vägglampor. Det finns också två skomattor och två skotorkar. Man kan torka sina skor med det här. Det finns en skohylla, en skohorn, en galge, flera galgar. Där är vår bil. De sitter i bilen och väntar på mig. En termometer. Så. Här hänger det en tavla med lite regler. Välkommen till oss på Kläppen. Här finns det ett torkskåp. Man kan torka sina kläder i det. Det finns två plan i den här stugan, två våningar. Här är köket, ett kylskåp och en frys. Det här är ett städskåp. Här finns det en dammsugare, en sopborste, städgrejer. Och här är köket, en diskmaskin. Här finns det information för soporna, hur man ska sortera. En diskho. Här finns det lådor med bestick. Här finns det också grejer. Det här är en äggskärare, tror jag det heter. Här finns det olika saker som man behöver i köket. Två skärbrädor. Och här lite grytlappar och sånt. En spis. Här finns det kastruller och stekpannor. Det här är en extra skärbräda. Här finns det brödrost, vattenkokare. Här finns det tallrikar och skålar. Allt möjligt. I det här skåpet finns det muggar, glas. Och det finns också en lista på allt som ska finnas i dessa skåp. Eller i köket. Det finns också en mikrovågsugn. Och här är vardagsrummet. En stor soffa och en stor TV. Det finns också en kamin. Här står det finns det en korg med filtar. Det är flera filtar i korgen. Så, men det är eldningsförbud i den här stugan, så man kan inte elda.
Det finns också en liten uteplats, en liten balkong. Men det är mycket snö här. Där är våra grannar. Så jag går in igen. Det här är alltså matplats. Ett stort fönster. En klocka hänger på väggen. Så. Ja, här finns ett avlastningsbord med olika lådor. Och i lådorna ligger det tändstickor, ljus, manual, lite saker, två ljus. Här finns det en bok, två böcker, en tidning. De här två blommorna, de är av plast. Konstblommor. Så, här finns det en spegel. En pall. Och det finns ett litet sovrum här med två sängar. En våningssäng. Och en toalett med dusch. Kolla dörren. Så. En liten toalett här. Här finns det lite städgrejer också. Så. En trappa upp. Jag går upp för trappan. Här finns det ett sovrum med två dubbelsängar. Det finns också en TV här. Sänglampor. Här kan man titta ner. Så en dubbelsäng, två dubbelsängar. Och här finns det lite plats för kläder, krokar och en hylla. Så, och här kan man också titta ner. Titta, man kan se att det ligger lite saker där uppe. Så. Ja, det finns också en grind här. En grind, barngrind. Om man har små barn så är det väldigt bra. Jag släcker lampan. Jag går ner för trappan. Man ska gå försiktigt här för att inte ramla. Trappan är ganska smal. Så. Det var det. Nu står jag här utanför vår stuga. Ser ni? Det är sådana här långa, långa hus med 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 lägenheter. Ett långt hus med 6 lägenheter, 6 stugor. Här finns det också mittemot oss. Så står det att det står att det är ett vandrarhem. Så man kan också boka en plats, en säng i ett vandrarhem. Så här ser det ut. Jag vill också visa er. Här vid stugan så är det ett förråd. Nu är det låst. Men här kan man ha sina skidor. Ett förråd.
titta vilket väder. Snön smälter. Det töar. Det bara droppar från taket. Och det är mycket halt på vägarna, så man ska köra försiktigt. Och man ska också gå försiktigt för att inte halka och ramla. Tack så mycket för att ni har tittat på den här videon. Glöm inte att lämna en tumme upp om ni gillar den här videon. Eller lämna en tumme ner om ni inte gillar den här videon. Så ses vi i nästa film. Nu ska vi köra hem. Hej då!